Allsvenskan Fantasy är något som bara blir större och större inför varje säsong och i år så ska jag ta vinsten. Det är tanken i alla fall. Det är bra. Ni som inte vet vad Allsvenskan Fantasy är så är ett spel där man får en budget på 100 miljoner och med de här 100 miljonerna så ska man bygga en trupp på 15 spelare. Man får 5 försvarare, 5 mittfältare, 3 anfallare och 2 målvakter. Varför är en budget gör ju detta mycket roligare med tanke på att då kan man inte ta de bästa spelarna på varje position utan då måste man ta kanske ja, men 2 bra mittfältare, en bra back, en bra striker och därefter måste man... Ja, men fixa laget sett till hur budgeten ser ut. Jag har skapat en egen liga på det här spelet som ni jättegärna får joina. Det är gratis till er som inte har kört innan och oroar er för det. Det är gratis och det är inga problem med det. Det är bara att skapa ett konto och registrera er så är ni alltså där. Och här är alltså koden till ligan. Det är många som brukar tjata om den så ja, här får ni den. Och jag kommer kanske stänga den i omgång 5 eller någonting. Vi håller det öppet. Förra året stängde jag den i omgång 1. Då var det många efter det som fortfarande ville komma in. Så jag känner att vi har kanske öppet i omgång 5. Och sen stänger vi den och ni som är där då är ni som tävlar om placeringen helt enkelt. Sen får vi se om jag har priser eller någonting. Kommentera om ni vill ha det. Kanske vi kan göra det här till något större. Så många vill att se en video på mitt lag, hur jag tänker med mera. Så jag ska alltså visa den första versionen av mitt lag. Eller ja, ni får inte se den första nu. Jag har ändå fixat lite. Mitt första lag var lite B-aktigt. Men nu har jag fått till ett lag som jag ändå kan stå fast vid att det är riktigt fint. Så ja, vi ska få se det helt enkelt. Målvakter har jag tidigare år kört kanske från Degerfors. Jag kör båda deras, alltså första målvakt och andra målvakt. Jag har kört på Halmstad för några säsonger sedan också. Men i år så går jag faktiskt på 2 stycken budgetmålvakter som ändå kommer att starta i sina lag. Vi började med Mjällbys målvakt Noel Törnqvist. Som är en ung målvakt född 2002 och verkligen kommer att ta stor steg i Mjällby är min tanke i alla fall. Han är ju deras startkeeper. Han var det i semifinalen mot Hammarby. Han har varit det tidigare i kuppen. Han körde några matcher förra säsongen men är en spelare, är en målvakt som jag tror kommer vara väldigt bra. Sen är Mjällby också ett lag som håller mycket nollor, är bra defensivt och det är bara att kolla på Samuel Brolin till exempel som tog mycket poäng förra säsongen. Och jag tror att Törnqvist kommer göra exakt samma. Så därför känns det ganska skönt att ha en sån målvakt. 15% äger han också. Ja, det är många som kanske känner samma där. En andra målvakt är Degerfors nya målvakt Sondre Rochbach. Kostar bara 4,5 också vilket är jättebra med tanke på att han är en startmålvakt. Vill du få en billigare så är det klart 4 miljoner. Men då så får du kanske en tredje eller andra keeper. Så det är inte garanterat att han spelar. Så det här är en spelare som jag inte vet 100% kommer spela. Men med tanke på att han var otroligt bra mot Malmö. Släppte inte förbi många skott så tror jag verkligen att Degerfors ser den här snubben som deras nya startmålvakt. Så är det här en kille jag verkligen tror på faktiskt den här säsongen. Så ja, han kommer som sagt slänga in när Mjällby kanske har någon tuff borta match. Medan Degerfors har någon lite lättare hemmamatch till exempel mot Halmstad. Och jag tror att de kommer hålla nollan med mera. Så det är ganska skönt att ha 2 målvakter från lite sämre lag. Och ja, som ändå är billiga och kommer få spela sina matcher. Det är väldigt skönt på det sättet. Sen kör vi backlinjen där jag har Adam Ståhl. En spelare som jag blev väldigt chockad att jag, när jag såg att han var försvarare och han körde ju forward mot Hammarby i kuppen till exempel. Men ja, han är i alla fall back här. Han är lite mer wingback. Han kör lite på höger sidan där. Så det är en spelare jag tror kommer kunna vara väldigt bidragande offensivt. Han ägs av 22% lite över det. Så det är ju en spelare som många också tror på. Så det ska bli väldigt intressant att se om han kan göra det som jag och tydligen många andra tror på också. Jag tror det känns som han kommer kunna göra mycket mål, lite assist också för sin kant. Så det är en spelare jag tror kan vara väldigt nyttig i det här fantasy. Och sen är det faktiskt en till Mjällby-spelare, mycket Mjällby här, men det beror på att deras första 4 matcher är mot lite motstånd som jag anser att man kan hålla nollan i samtliga matcher. Så därför har jag en Mjällby-målvakt och 2 stycken Mjällby-backar. Man kan ju ha max 3 spelare från samma lag och det blir alltså mina 3 spelare från Mjällby. Jag kommer inte ha 3 spelare från något annat lag, det kan jag väl avslöja här. Men Mjällby har jag det, defensiva pjäser, så är det. Jag tror väldigt mycket på dem. Men Noah Persson är en spelare som kommer att vara i Mjällby fram till sommaren. Sen anslutar han till sin nya klubb Young Boys som blev klart här under transferfönstret. Så det är en spelare som tidligen har visat sig väldigt stark i allsvenskan och är fortfarande ung och har mycket grejer på sig liksom. Till skillnad från Adam Ståhl så kör han på vänster, är mycket på offensiv planhalva, slår in mycket bollar med mera. Så han kommer kanske kunna ta någon poäng, slår också långa inkast såg jag mot Bayern. Så kanske kommer göra någon assist där också. Men det här är en spelare jag verkligen tror att jag kommer ha kvar hela vägen fram till sommaren. Han känns väldigt intressant så ganska nöjd med den här faktiskt. Sen har jag Johan Larsson, en spelare som inte ägs av jättemånga för att han är lite dyrare än de vi har gått igenom innan, 7,5. Men jag tycker ändå att man behöver minst en mittback som är en spelare som tar hörner, frisparkar, slår mycket inlägg med mera. Så är ett Elfsborg är ett lag som har Johan Larsson som kommer att ta mycket poäng och det tror jag kommer att vara väldigt nyttigt. Så det är därför han är dyr men också därför jag har han. Sen är Elfsborg ett lag jag tror kommer att vara
vara lite underdogs i under den här säsongen, kommer kunna göra det bra mot många lag. Så Johan Larsson har jag haft tidigare också. Jag vet att han är väldigt fin på de här typen av spel, att när man får lite bonuspoäng, han springer mycket upp och ner också och jobbar mycket för laget, är kapten, tar allt som sagt. Så det är en spelare jag tror väldigt mycket på den här säsongen också, och anser är fortsatt allsvenskans bästa högerback. Sen går det att diskutera om Tinnerholm, som haft många år utomlands i USA och nu kom tillbaks, fortfarande är en väldigt bra spelare. Så det är väl dem det står mellan, men Johan Larsson anser jag är snäppet vassare i nuläget. Sen har jag min budget, mitt back, vilket är Degerfors Chance Sabatkar. Jag vet inte riktigt om han är en startspelare än, som jag ska vara ärlig, så det här kanske är en spelare jag kommer att vilja byta ut. Jag gillar att ha en trupp med 15 spelare som jag vet kommer att kunna starta i varje match liksom. Jag vill inte ha en spelare som kanske hoppar in någon match eller sådär, utan de ska vara start mina spelare, och det är inte Sean vad jag vet i alla fall. Han har mycket konkurrens där på sin position, så men det är fortfarande många som har valt han, men det beror på att det är en budgetspelare, och det beror också på att han är en spelare som kan få spela. Så jag skräms inte jättemycket utav procenten med tanke på att det är många som går att ha på bänken med mera, och ska jag ha han så kommer jag absolut slänga in han i Degerfors, kör hemma match mot något lite sämre lag eller sådär, vi får se, men kanske är en spelare jag kommer byta ut. Inte riktigt 100 än, men för budgeten och sådär så är det en gubbe som jag verkligen trivs med faktiskt. Och sen har vi AIKs nyförvärv Rui Modesto, som ägs av väldigt många, har gjort en otroligt fin försäsong, verkar vara en spelare som är otroligt fin offensivt med fina inspel till ja, men förmodligen ganska vassa strikers. Så det kommer att kunna bli mycket assister från Rui Modestos sida. Ännu en gång, han har gjort en bra försäsong, gjort mycket bra grejer, så han ägs av mycket, mycket procent, vilket man ja, kan se tydligt men också förstår. Så är det en ganska logisk sätt att sätta han ändå, och många ser han som en ganska självklar spelare att lägga där i backen med tanke på att han kommer vara delaktig offensivt och kunna göra mycket assist och poäng med det sagt. Sen mittfältet är alltid roligast men också svårast. Det är så otroligt många spelare man kan välja på mittfältet. Vi har Besara, Magnus Eriksson, Sigurdsson, AC, ja men vi har Simon Gustafsson, Samuel Gustafsson, Rygaard, alltså det finns så många att välja på, och det blev till slut denna femling som jag ska bjuda på här. Vi börjar med en utav Häckens bästa spelare, det vill säga Simon Gustafsson, en gubbe som tog 67 poäng bara för säsongen, och ska man jämföra han med Samuel och Rygaard så är han kanske sämst rankad av dem, många säger annat, men i mitt tycke så är han det. Men jag tror att han kommer vara en nyttig spelare för Häcken of course, men också kommer dra mycket poäng. Han tog ju en straff mot Norrköping, han deras straffskytt. Jag vet faktiskt inte, nu ryktas det om att en anfallare är på väg in, så då kanske han tar över. Men blir det straffar så känns det ganska tryggt att ha Simon Gustafsson där som kan ta dem på grejerna. Och med tanke på att det är många fler som tar Samuel och Rygaard, med tanke på att de är lite dyrare också, så vill jag sticka ut lite och tror kanske mer på att Simon Gustafsson kanske kan vara den här spelaren som kanske tar de här avgörande poängen. Samuel är ju lite mer defensiv än vad Simon är, och Rygaard är ju kanske lite mer en hockeyassistkille som slår pass sen till assisten. Så vi får se lite vad jag gör där, men Simon Gustafsson, tack vare att han var lite billigare också och kommer att spela alla matcher i princip, så är han ganska självklar för mig att lägga in där. Sen har jag en djurgårdare, Rasmus Schüller. Jag snackade lite med mig själv om jag skulle köra djurgårdare och bajare, men det blev till slut att jag har en från varje lag, och min djurgårdsspelare blev Schüller. Varför är oklart. Jag gjorde precis den här ändringen inför videon eftersom att jag hade en Lerux i Varberg, men det är en spelare jag inte kommer lägga in någon match överhuvudtaget. Schüller är ändå spelare som kommer spela ganska ofta i Djurgården, har de ganska mycket spelare på sitt mittfält som de kan rotera med, men Schüller känns ändå som en ganska självklart spelare i Djurgården. Han är ju inte en spelare som gör mycket poäng, det är ingen fantasy-spelare direkt, men det blev bara så, han är billig och jag kommer förmodligen byta ut Schüller här. Det känns inte som att jag kommer att vilja ha kvar han, för som sagt, han är inte en spelare som kommer göra mål eller assist för den delen. Han drar på lite långskott här och där, men det är ingenting som liksom går in. Jag får se lite vad jag gör med Schüller, men som sagt, han var billig och jag hade 0,5 miljoner över. Därför bytte jag Lerux till Schüller, och det får väl vara det helt enkelt. Och han kan vara ganska skön att slänga in när Djurgården möter, som i premiären, BP liksom. Och min Bayern-spelare är inte Besara, utan det är faktiskt Tecky. Och han var också en spelare jag tog in inför den här videon och bytte ut en spelare som jag inte vill gå in på här, för det är fortfarande lite chansigt att jag tar in han i det här spelet. Jag vill inte avslöja vem det är, för den spelar jag tror väldigt mycket på. Men här sticker man ju också ut såklart, med tanke på att det är typ 45-50% som har Nahir Besara, och då så har man en Tecky som är den andra generalen på mittfältet där. Så jag tror att han kommer kunna vara en spelare som gör mycket assister,
och kanske något mål eller sådär. Nu är Besara en spelare som tar frisparkar, straffar, hörner och gör mycket mål assist på planen också. Så det känns ganska tråkigt att ha Tecker där som kommer hamna lite i skymundan. Kanske är lite också som Rygaard som jag sa där, att han är en spelare som slår passen till den personen som gör assisten. Så kanske lite dålig spelare att ha, men jag vet inte. Om det var någon Bayern-spelare i mittfältet som kommer få spela mycket så är det Tecker tillsammans med Besara. Så han kanske får lite poäng eller sådär, men här är också en spelare jag kan byta ut. Och sen har jag min andra Elfsborg-spelare och även min sista, vilket är Alexander Bernardsson. En gubbe som jag faktiskt tror enormt mycket på den här säsongen. Elfsborg är som sagt ett lag jag tror kommer kunna vara lite underdogs och göra det bra mot många motståndare. Så han är en gubbe jag tror kommer göra mycket assist och även mål. Han var väldigt fin för dem, inte många procent som har han. Problemet med han är att han är lite skadebenägen, vet inte riktigt hur situationen ser ut med nu för tiden. Ni får gärna kommentera det, ni som vet. Men han har varit skadebenägen, har missat mycket matcher på grund av det. Men är han skadefri så vet jag vad han är kapabel till. Och då är det mål och assist han kan leverera. Så är en intressant spelare. Och Elfsborg som sagt är ett lag jag tror kan skrälla den här säsongen och göra det bra. Och Bernardsson är en gubbe jag tror kommer ta mycket poäng. Och om de gör mål så tror jag verkligen han kommer vara inblandad i målet eller assisten. En spelare som också kommer vara inblandad i alla det här lagets mål är Arnor Sigurdsson. Det här var en gubbe som kostar 11 miljoner, är, ska jag avslöja, min dyraste spelare i det här laget. Och det är inte jättekonstigt med tanke på att det är Allsvenskans bästa spelare vi snackar om. Och spelaren som är Norrköpings gubbe. Gör Norrköping mål, då är det han som har gjort assisten eller målet. Han tar ju frisparkar, han tar straffar, han tar mycket grejer, kommer göra mycket poäng och kommer vara väldigt bidragande fram till sommaren där han förmodligen lämnar efter det, efter låneavtalet går ut. Så jag tänker lite mer så här att vill du ha en spelare i mittfältet så är det en spelare som får en notis, så är det han som har gjort målet eller har bara varit bidragande till assisten. Så det är liksom den spelaren jag söker i de här typen av sammanhangen. I fantasy så är det viktigt att ha en sån spelare som gör mycket poäng, och det tror jag Arnold kommer göra under sin vårsäsong här. Det är väl han tillsammans med Besara som är de två spelarna som verkligen kommer, när som sagt man får en notis, veta att okej, Besara kommer att vara delaktig i det målet. Så Besara är en spelare jag vill få in, men det är väldigt svårt att tänka på budgeten. Vill du ha en Arnold Sigurdsson och Besara så måste du dra ner ordentligt, och då måste du ha flera Sean i din trupp. Det är lite jobbigt på det sättet, men jag föredrar Arnor med tanke på att jag tror att Bayern har lite mer spelare som kommer att kunna göra mål och assist framför Norrköping, där jag bara tror att Arnor kommer att vara den spelaren. Då är vi på de sista tre spelarna, vilket är forwardsarna. Vi börjar med BP. Och ja, jag har BP-spelare här. Ägs utav 1,9% och jag tog en anfallare, och det här är lite, alltså det är lite en taktik man kan gå för. Jag vill inte säga det för mycket för att det känns lite som en keff taktik, men ska du gå på sådana här spelare så måste du ha en spelare som startar först och främst. Och BP är ett lag jag inte tror speciellt mycket på den här säsongen. Men de gör något mål så tror jag att deras bästa anfallare i form av Vasic kommer att vara delaktig där. Så det är väl främst därför jag har han. Sen är han hyfsat billig också. Man kan få billigare alternativ, men då är det inte säkert att den spelaren startar. Och det, man vill inte ha en spelare som startar hela tiden. Och har BP en hemmamatch mot Varberg, mot Halmstad, då tror jag verkligen att Vasic kan vara en gubbe man slänger in. Kanske inte gör så kapten, men kommer kunna slänga in. Och jag har lite roligt med det, jag tänker. Förhoppningsvis kan han göra deras mål. Jag är inte riktigt hundra, det här är fortfarande ett litet frågetecken om jag ska gå på den här känslan eller inte. Men som sagt, det är en billig spelare, kommer att spela varje match för BP förmodligen. Och jag tror väldigt mycket på den här gubben. En jag också tror väldigt mycket på är faktiskt Gustav Engvall, som nyligen anslutit till Värnamo. Värnamo som förra säsongen hade en Antonsson i spetsen som gjorde alla deras mål. Jag tror verkligen att Gustav Engvall kan bli en liknande spelare som är Värnamos skyttekung. Kanske kan vara blandas in i skyttekungsstriden också, för att det känns verkligen som att gör Värnamo mål så är det Engvall som kommer att vara den spelaren. Nu har inte jag sett Engvall på många år, minns bara tiden från han i Göteborg och Djurgården där han var väldigt framgångsrik, gjorde mycket mål. Sen har han haft lite problem utomlands i Norge, han kommer senast från Danmark kanske det var också. Det är i alla fall en gubbe som har visat sig tidigare Allsvenskan och gjort det väldigt bra, så det känns ganska tryggt att ha en Gustav Engvall faktiskt. Och som sagt så tror jag att han kan bli lite ny Antonsson. Värnamo känns också lite som underdogs, kan göra det bra mot många lag. En spelare jag tror kommer att göra mycket mål, och därför har han i laget, och förmodar jag
att jag kommer att ha i startelvan typ varje omgång. Och sen sista spelaren tror jag inte är en jättechock för er som tittar och har sett vad jag har sagt om den här gubben och vad han ska göra den här säsongen. Det är alltså John Guidetti som jag har sagt är årets skyttekung, kommer göra 19 mål. Då är det jättekonstigt om jag inte har med en gubbe som jag tror kommer vara skyttekungen, kommer göra AIKs mål. Det här är en spelare jag tror kommer kunna ta frisparkar, han tar straffar och kommer att vara en killer i straffområdet. Jag tror starkt på John Guidetti. Och vi får gärna se efter den här säsongen hur mycket jag trodde på honom. Jag tror extremt mycket på honom, tror att han ska bli skyttekung. Och som sagt, ska du göra så här, då måste du ha en spelare du tror rätt mycket på, kommer göra mycket mål och sådär. Och det tror jag att John Guidetti kommer att göra. Och därför har jag han i laget ändå, bara 14,6% som har han. Tror du skulle vara lite mer på honom, men han är lite frågetecken också, har lite skadekänningar sen innan och har ju inte fått det att lossna 100% i AIK, men jag tror att han kommer få den här säsongen. Han är också ganska dyr, så kanske därför inte folk vill gå på han och föredrar andra. Men på anfallsfrågan så är John Guidetti en spelare jag verkligen måste ha där. Och är en spelare jag har där så för 10,5, och då är det svårt för mig att få in en annan anfallare också. Det är därför jag har lite budget på Engvall och Vasic. Så här har vi alltså laget. Jag har använt alla mina 100 miljoner, vilket jag gillar att se. Det är klart man ska använda alla de tidigare säsonger. Så har jag kört kanske att jag har kvar en eller 1,5 för att i omgång 3 kanske byta någon spelare som har gjort det väldigt bra inledningsvis och sådär. Sen kan också spelarnas pris öka. Sett i priset så är det Simon, Gustafsson, Guidetti, Sigurdsson och Larsson som sticker ut här. Och det är spelare som jag tror kommer göra mycket poäng den här säsongen och känns ganska skön att ha. Sen laget runt om det, ja, Schiller är ju verkligen ett frågetecken. Sabatkar är också ett stort frågetecken. Mjällby-spelarna gillar jag skarpt, tror mycket på dem den här säsongen. Tanken är att jag ska ställa upp så här inför premiären, då jag har en Sigurdsson som kapten. Jag har Larsson på bänken med tanke på att jag tycker ändå att Häcken hemma är en tuff match för Elfsborg. Och sen vill jag inte ha för mycket, jag har redan Bernhardsson och Simon Gustafsson i startelvan. Så då får Johan Larsson gå ut där. Men är det ett lag som jag faktiskt just nu gillar väldigt mycket. Sen Schiller inför BP känns ganska skönt att ha. Men i fortsättningen, jag vet inte riktigt. Tech är också lite frågetecken. Sabetkari är också jättefrågetecken. Vasic också. Jag har mycket spelare som jag känner att jag kan byta ut. Men så här ser det ut just nu. Hur ser ett lag ut? Ni får jättegärna kommentera det. Vilken spelare tycker ni man måste ha? Klart slut!